Hejsan, Tobbe här. Jag har fått lite frågor om en del av de här signalerna som jag har i Hitta kursvinnare. Och en av de som jag har fått nu de sista dagarna, det är den så kallade fear zone, som innebär att man försöker att vara och hitta aktier som har reagerat för mycket, som har fallit för mycket, oavsett om det är på grund av information eller annat, men har fallit för mycket på för kort tid. Och då har man två stycken zoner som man definierar i den här boken, Framgångsrik aktiehandel, som jag tycker är en mycket, mycket bra bok. Den innehåller 10 stycken strategier då som är jättebra för oss daytraders att lite som smör och bröd, som en verktygslåda som är bra att ha då. Men så har de då lyckats få hitta kursvinnare för aktiespararna att bygga in den här funktionen, fear zone. Och när man klickar på fear zone så markeras den då så här i diagrammet. Men som ni ser här så är det inte helt, eftersom fear zone utgår från då medelvärdet de sista 22 dagarna minus det medelvärdet man har idag, så får man den ena fear zone, sen den andra fear zone, så ska bägge de kraven vara uppfyllda. Så innebär ju det att när en aktie har fallit väldigt mycket då, så är det klart att då ligger den ju kvar i fear zone och kan göra det under en tid då. Men om vi tittar på en aktie som i detta fallet Meda, så har vi väldigt, väldigt, väldigt bra förutsättningar. Här ser vi att vi har en stigande stödlinje. Och vi ser att de gångerna som aktien har så att säga överreagerat ner mot den här stigande stödlinjen, det har ju hänt vid ett par tillfällen nu, då har aktien kommit ner i fear zone, vilket den befinner sig i just nu då. Och vad man då ska göra, det är ju inte att omedelbart ta position här, utan vi ska ju se det här som, i alla fall så använder jag den. Att jag tittar på när jag får den här fear zone effektuerat, så sitter jag och väntar tills jag får information som kan vara en lämplig köpsignal då. Och det kan ju bero, eller det kan ju då bestå antingen en candlestick-formation, en piercing line eller en harami formation eller någonting sånt där då. Och får vi då en sån här formation som effektueras och sen bekräftas, ja då kan vi ta position och skala in oss försiktigt och sen skala in oss för de nivåerna som tas ut. Men, och här är ju ett ganska, meda i detta fallet går ganska starkt, för den här dagen som jag gör det här så ser jag att OMX för tillfället är ner. Hoppsan, förlåt, 09 är då OMX ner för tillfället. Vi ser att OMX här nu i 10-minuters grafen har precis nu har punkterat den här 10,97-nivån som jag bevakade då. Så att vi har en säljsignal att utmana just nu 20 dagars medelvärde. Men det var en parentes. Tillbaks till fear zone. Så är det ju så att den här fear zone, den kan man då få hitta kursvinnare till exempel då, att sortera, man kan sortera aktier på den på morgonen då. Och då kan man lägga dit den bland de här signalerna. Jag klickar här på den här fliken signaler då. Och klickar vi då på signaler så ser vi att Meda i detta fallet befinner sig i en effektuerad fear zone köp alltså. Dessutom så är gummisnodden enligt min definition hårt spänn. För att få dit den här fear zone så går man in i systemet. För att skapa den här signalen då så går man in under verktyg, signaler och vinsttest. Och här kan man ju då lägga till genom att trycka ny och så tala om vad man vill att den här ska heta. Nu väljer jag att gå in på den befintliga bara för att visa hur jag har gjort den. Då väljer vi fear zone och så i detta fallet ändra. Det är samma sak som att lägga upp den ny då. Och här talar man om då först att man vill kalla den för fear zone. Och sen så ska det bli grönt i diagrammet, alltså köp som det blev här på medan. Ska det bli om fear zone är effektuerat då. Och då går man bara ner och letar upp den här fear zone som vi har här i diagrammet. Och sen talar vi om att det villkoret ska vara uppfyllt. Sen har jag lagt in ett villkor som inte man behöver göra på det här viset. Men jag har lagt in att det ska lysa sälj i den zonen om fast stokastik är över 90, men det kan man göra som man vill. Om man vill att det ska gå ur positionen då eller inte. Jag har lagt det så på min, men ni kan göra det på något annat sätt om ni känner för det. Så har jag gjort i alla fall.
Och sen efter det så talar man om, när man har gjort det här, så går man upp här under signaler och så talar man om att man vill att fearsome ska finnas med bland de signalerna som visas i systemet. Man tar signaler och så bockar man i att fearsome ska vara med och så trycker man på OK. Och då kommer man få upp den här rubriken. Nu är det så att man kan ju inte ha mer än 8 rubriker här uppe då, så att om man har fler så får man välja bort någon helt enkelt. Just för tillfället, jag skiftar de här dag från dag, vilka jag har framme då. Men för tillfället så har vi då Fearsome, och då ser vi att Meda i detta fallet, och sen högerklickar vi på Meda och tittar på den tekniskt, så ser vi att Meda befinner oss nu på ett mycket spännande läge här nu då. Har precis vänt upp från den här stigande stödlinjen och effektuerar fortfarande Fearsome. Och tittar vi på 50 dagars medelvärde som ni såg innan, som jag hade där då, så ser ni att 50 dagars medelvärde befinner sig just nu ungefär 10% upp, vilket innebär att gummibandet är hårt spänt. Bra förutsättningar för att aktien ska fjädra upp. Det var Fearsome. Tack ska ni ha. Hej!